Vem är du? Jag är journalist, Joakim heter jag. Aha, okej. Okay. Ja. Du är journalist, okej. Okay. Ja, precis. Vad hjälper det? Har du sett vad som händer här runt omkring Bäsby station? Det är därför jag är här, för att göra reportage, för att få reda på det. Aha, okej. Okay. Men vilket parti tillhör du då? Inget parti, jag är journalist. Inget parti, okej. Okay. Vad vill du säga? Nej, låt mig säga så här, va? Politikerna i det här vackra landet som heter Sverige har tappat verklighetsförankring. När jag kom hit 1984 till Upplands Väsby, det var ett så vackert samhälle. Nu har politikerna slussat massor med människor, olika människor. Jag har ingenting med dem att göra. Jag är ju fan invandrare. Var är du ifrån då? Det spelar ingen roll varifrån jag kommer. Det gör ingenting. Vad jag menar är så, va? Alltså, vi som bor i det här samhället, vi är trötta av de här huliganer som politikerna flyttar till det här samhället. Varför flyttar de inte till Djurgården eller Östermalm? Där de bor. I deras närområde. Nej. Det är bullshit. Politikerna har tappat förankring med verkligheten. Det är vi som bor i det här samhället som betalar räkningar för deras misstag. Kan du berätta hur du fick ta applåder? Ja, det ser du. Men det är ju så, va? Det är ju så. Tyvärr, jag uppskattar det här samhället. Jag uppskattar så mycket. Men det är många svenskar som inte har mod att säga ifrån de här huliganer. Det gör jag ta mig fram, och det är därför jag tog det här. Jag har ingen problem med mina vän. Ifall jag blir... Är du orolig när du går ut nu? Ta mig fan, jag har en fru som är handikappad. Hon vågar inte gå ut här. Vågar hon inte det? Eller hur? Mina damer och herrar. Ta det lugnt nu, Carlos. Jag har kört buss med dig i 100 år. Men du, berätta för mig då. Hur har Upplands Väsby förändrats sen du flyttade hit? Mycket. På vilket sätt? Boll, knarrhandel. Och du vet, poliserna gör insats här. Nu har knarrhandel flyttat till det här bostadsföreningen som, där jag bor. Korvkula 1. Ser du det eller? Ha? Har du sett det? Jag bor där, ta mig fan. Jag har tipsat polisen att jag kan peka ut platser där de gömmer sina droger. Och du vet, de har sina GPS-telefoner och de hittar. Det är inget nytt, de har gjort det här i över 10 år. Aha. Varför har det blivit någon förändring? Nej, just det. Det undrar jag med. Det undrar jag med också. Vad säger polisen när du pratar med dem? Jag kan visa massor med e-mail som jag har skickat till polisen. Och de säger, okej, det ska vi vidareföra till de myndigheterna. Men då gör ingenting. Jag kan visa bilder. Jag har massor med bilder. De här huliganer som håller på i vår innergården. Vad är det för gäng då? Du som ser dem. Vad är det för killar? Nej, jag vill... Vet du vad jag kallar dem? Men jag vill inte uttrycka mig nedlåtande mot människor. Men jag kallar dem IS-krigare. IS-krigare? Ja. Jaha, okay. Så är det. Varför kallar du dem för det då? De är svartklädda. Jaha. Det är femte kolonner som har kommit hit. Mm. Femte kolonner. Vet du vad femte kolonner betyder? Ja. Vad vill du säga till de politiker som kanske tittar på detta då? Dra åt helvete. Samtliga.